och universums giganter. Jag har nu styrkan! Cringer blev en battle cat. Och jag blev He-Man, universums starkaste man. Jag har nu kraften! Cringer förvandlades till den fruktade stridskatten och jag blev He-Man, universums mäktigaste man. Den magiska fällan förvandlade monster till en staty igen. Vi kommer för att hämta statyn, Skeletor. Jag har styrkan! Vet ni inte att det är oartigt att slåss och sen fly? Hoppas He-Man försöker stoppa oss! För den här gången ska vi krossa! Kom, vi beger oss till slottet och min triumf. Det finns ingen väg ut. Jag klarat det, jag har fångat jordbana. Nu kan ingen stoppa mig från att föra dem till Hordkungen. Magin är visst mäktigare än jag trodde här inne i berget. Men jag kommer tillbaka. Och då ska de gamla hemligheterna bli mina! För att till skillnad från er andra har Odifus visat sig vara nyttig! Har ju sagt det, Tila. Din pappa var en av de största män jag någonsin känt. Han gav sitt liv i en strid så Eternia kunde leva i fred. Jag tror du har rätt, Tila. Problemet med lasson måste vara den elektromagnetiska strålningen. Vi måste justera våglängderna, göra dem kortare. Min maskin kan inte ha skapat en sån fruktansvärd storm. Men jag vet vad som kan göra det. Trollstenen. Nej, inte alls. Min transportstråle klarar säkert av det. Men den behöver aktiveras med en vattenkristall av kerium och det finns inga sådana på Eternia. Orko, jag har arbetat 6 månader med den här farkosten. Jag har ju sagt att du inte får leka i min verkstad. Du kommer att bli besegrad, Keldor. Precis som mästarna besegrade dina onda krigare. Jag måste. Och du får inte tala om för någon vart jag gått, Orko. Men jag tar den risken för sanningen. Den där rösten, jag har hört den förut. Lyssna inte på henne. Hon är inte den ni tror. Betyder det att vi inte kan få tillbaka honom hit igen? Det kunde jag aldrig gissat. Nu kommer ett meddelande. He-Man! Ornberget! Åh nej! Skelettet får inte lägga beslag på den. Den innehåller en hemsk demon. Vi måste hitta de andra mästarna. De kanske också är i fara. Så vad tycker du vi ska göra då? Sitta här och låta vårt folk anfallas av... vem vet vad? Moderdraken! Vad får du tro att du jämt kan ge mig order? Den kosmiska kometen. Himmel! Forskalle, säger du! Nu är vi slut allihopa! Och ska apparaten vara till? Ska det vara något slags skämt? Jag stinker inte! Eller hur, Mermans? Den som befaller över karmosinpärlan befaller också över Bakul, den mäktigaste av alla sjödemoner. Och så var det dags. Om jag lyckas behärska korodidkristallens krafter så kommer alla havets invånare att tigga och be om att tjäna mig. Tila,
Evian har just blivit anfallen av en... Låt mig gissa. En drake. Rätt. Hur visste du? Jag blir inte av med honom. Men nu kommer jag på något som kan fungera. Vi väntar till Bassoff visar sina avsikter. Jag tänker inte vara den som startar ett krig. Men jag ska vara den som gör slut på det. Du förstår, även om jag ser allt som händer i Kosmos Orko kan jag inte göra något för att förändra saker. Vad jag kan göra är att ge dig den här. Jag tar hand om det. Ensam. Vi rider och samsas med dina orm för feder i tomrummet. Uråldriga. Jag söker en bild ur framtiden.